Yes, då håller vi på att jobba med det här med val av påföljd i min lektionsserie om straffrättsliga påföljder. Och denna gången så ska jag fokusera lite grann på unga lagöverträdare. Och där har de senaste åren skett en del förändringar där man kanske den största skillnaden är att man betraktar inte 18-21-åringar som unga längre i lagens mening. Inte på samma sätt i alla fall som man gjorde fram tills för ett par år sedan. Här ska jag också lägga in en liten varning för att det händer jättemycket på lagstiftningsområdet vad gäller straffrätten just nu. Och det är mycket möjligt att om ni tittar på den här senare än där jag befinner mig just nu, januari 2024, att det har skett förändringar. Så kolla alltid med aktuell lagstiftning så att det stämmer. När man då ska välja påföljd för personer som är under 18 år, då ska det krävas synnerliga skäl. Och det betyder ju väldigt mycket. Alltså vi har skäl, särskilda skäl och synnerliga skäl. Det är liksom högst upp på den här skälighetstrappan. Synnerliga skäl krävs för att döma personer under 18 år vid gärningstillfället till fängelse. Och det här framgår av 35. Så att man ska helst välja en annan påföljd än fängelse för de som är under 18 år. Det krävs alltså väldigt mycket för att man som 17-åring ska få avtjäna ett fängelsestraff. Eller för att man ska dömas till ett fängelsestraff kan vi konstatera än så länge. Så här är en väldigt viktig sån här bestämmelse som påverkar valet av påföljd för de som är under 18 år. Det är dessutom så här att enligt 32 kapitlets 5 paragraf så ska man, om man kommer fram till att ja, det föreligger synnerliga skäl för att döma den här personen, den ska faktiskt dömas till fängelse. Då ska man ändå i många situationer välja det som heter sluten ungdomsvård istället. Och här vet jag att det säkert kommer komma förändringar framöver, för nu diskuterar man från politiskt håll massvis med olika, ja, eller framförallt det är någonting som man kommer kalla för ungdomsfängelser, som alltså ska vara ett fängelse fast för unga. Idag så döms många av dem som egentligen, som är under 18 år, som egentligen borde få avtjäna ett fängelsestraff enligt liksom straffvärde och allting sånt. De döms inte till fängelse, eller de får inte avtjäna tid i fängelse eller kriminalvårdsanstalt, utan på någonting som heter inom sluten ungdomsvård. Det är som ett ungdomsfängelse, fast det heter inte så. Men det har fått viss kritik genom åren det här, och det finns de som vill göra påföljden strängare och svårare att rymma ifrån och allt vad det kan vara. Sådär. Yes, vi går vidare. Är man under 18 år så kan man dömas till det som heter ungdomsvård. Inte sluten ungdomsvård. Det är som ett fängelse kan man säga. Ungdomsvård är som vård fast för unga. Så är du i behov av vård och begår ett brott och du är under 18 år, då kan du istället för att få en annan påföljd få det som kallas för ungdomsvård. Framgår av 32.1. Man kan dömas till något som heter ungdomsövervakning om man är under 18 år. Man har alltså inte fyllt 18 år ännu. Och det här kan man få om det är så att man vid straffmätningen kommer fram till att det här borde ge en strängare påföljd än ungdomsvård eller ungdomstjänst. Ungdomstjänst som är typ som samhällstjänst fast för unga då. Och det här med ungdomsövervakning har vi i 32.3a-paragrafen. Och sen slutligen någonting som jag vet inte, kanske egentligen hör hemma lite grann också i det här med straffmätningen. Men om man väljer fängelse för en person under 18 år, då kan den inte vara strängare än 14 år. Så säg att en person som är 17 år begår ett mord, då ska man enligt 29.7 andra stycket inte kunna dömas till livstidsfängelse. Vi tar och tittar på det för säkerhets skull så att det inte har ändrats. 29, vilket kapitel var jag på? 29.7. 29.7 andra. För brott som någon har begått innan han eller hon har fyllt 18 får det inte dömas till svårare straff än fängelse i 10 år. Om fängelse på längre tid och på livstid är föreskrivet för brottet, som till exempel för mord då som jag pratade om,
eller det följer av 26.2. Jag tror att det handlar om att man begått flera olika brott och så har man då ett högre straffvärde för att man plussar på det. Så får dock dömas till fängelse i högst 14 år. Men här har vi liksom taket. Så en 17-åring kan inte dömas till livstidsfängelse, utan då är det högst 14 år för den typen av brott som annars kanske skulle ha gett fängelse på livstid. Då. Jag tror att det var det jag tänkte säga om val av påföljd för unga lagöverträdare. Det finns såklart jättemycket mer att säga, men en liten snuttifiering av det var det i alla fall. Tackar!